Hej och välkomna till denna video om Chocolaté GUI. Chocolaté Graphical User Interface, alltså grafiska användargränssnittet till Chocolaté. Man kan använda det för att uppdatera sina program då som man har installerat med Chocolaté. Och den söker automatiskt efter uppdatering när man startar Chocolaté GUI. Så då ser man här att två program här är föråldrade, VLC och WinSCP. Och då ska vi uppdatera dem här. Och då kan man klicka här på uppdatera alla. Den där kontrollerar om det finns uppdateringar. Då vill du då exportera en lista. Så då trycker vi här då. Då får vi se vad som händer. Det är Chocolaté GUI version 0.17.2.0 som jag kör. Ja. Den hämtar ner de här programmen oftast då från början eftersom det Chocolaté hämtar oftast programmen från den ursprungliga webbplatsen då och inte från något eget arkiv. Det kan ta den tiden det tar då ute på nätet. Så att det är lite bättre feedback när man kör det via kommandoradsgränssnittet i PowerShell. Eller det fungerar även i Windows Command. Ja, jag hoppas det fungerar. VLC är Video LAN Player, men det vet inte vad det är att säga. Men i alla fall, det används då för att visa videofilmer. Och WinSCP, det är Windows Secure Copy. Det är till för att kopiera filer mellan olika datorer. Det finns ju olika möjligheter att visa den här listan med program. Nu visar vi med ikoner då. Och då är det vissa program som inte har ikoner, till exempel Windscreen, Fetch och Sadig. Men sen kan man även visa det som en lista. Men det kan vi inte ändra just nu. Jag har installerat ett program tidigare då, FreeCAD, det finns här med F. Ja, det verkar ett litet hända där. Nu kopplar du upp svarta fönster på skärmen.
klar här, för nu uppdaterar den skärmen då, och då är inte de här föråldrade då längre. VLC och WinSCP är nya då. Sen kan vi kolla det här andra läget då, listvy. Då kan man rulla så här. Sen kan vi testa och kontrollera paket igen, men det kommer nog inte vara några nya. Det är inte så ofta det uppdateras paket i Windows. Sen då, man kan kryssa i om man vill se paket som behöver uppdateras, då det kommer inte vara några alls nu. Sen så ska vi installera program också. Så bara visa det här programmet då, kopplat till GUI. Att det finns med här då. Och då ser man att det är installerat här. Alltså om man inte har det installerat så kan man installera det där nere med knapparna här. Det var ett annat program jag skulle söka efter. Microsip. Det är för IP-telefoni. Det finns det två typer här. Light och vanlig. Så jag tar vanlig då. Och installerar det. Det finns ju möjlighet att se konsolutskrift här. Men det brukar inte fungera så bra. Det är... Ja, okej. Man ser lite där vad den skriver. Då kan man följa med lite grann. Men det har inte varit direkt uppdatering där. Sen får jag gå och kör det, så får man aktivera det programmet. Här kan man enter då. Ja, då startar Microsip här. Och det funkar rätt bra, jag hade det konfigurerat tidigare. Och den kommer ihåg den konfiguren, för jag raderar inte den när jag avinstallerar det. För jag avinstallerar det bara för att installera det från Chocolaté. Bara för att jag hade upptäckt att det finns där i Chocolaté. Så jag kan lika gärna bättre använda den versionen, för då kan man uppdatera det automatiskt. Ja, så att vi kan se här på GUI igen. Titta på den här. Då finns det olika länkar här, projektsida, licens, galleri. Och då galleri, då kommer man till webbsidan på Chocolaté, som man kan läsa kommentarer och sånt om varje program och recensioner. Det kan man bara kolla på den innan man installerar direkt härifrån. Ja, okej. Tack för mig. Då slutar jag inspelningen nu. Hej då. Och så prenumerera gärna och gilla den här videon, så får jag fler mer uppmärksamhet. Tack så mycket. Hej.